Just att man kan beskriva saker med matematik är ju väldigt vackert och väldigt, för mig i alla fall. Men också att man kan tänka på ett mer intuitivt sätt. För mig blev det så uppenbarelse när jag var vid min maskin att det här är saker som finns. Och att man kan liksom se och tolka resultaten. Och att det är inte bara ett tankeexperiment som det ofta sen i fysik, utan det här är på riktigt. Det här är en vätskepump och den har jag använt för att jag skulle pumpa in vatten i en vakuumkammare. Man har en vattenstråle och sen så belyser man den med röntgenstrålning. Så att den här pumpen används då för att pumpa in kemikalier i en vakuumkammare. För mig. Experimentell fysik är en kombination av teoretiska studier och praktiska studier. Att man först kanske tänker ut en idé, kollar mot ens modeller, sen sätter man upp ett experiment, mekar lite med en apparat, ut kommer mätdata och sen så får man klura. Och det är väldigt givande. Här har vi en vakuumkammare och på vakuumkammaren sitter en elektronspektrometer. Och på det här fönstret så kommer det att sitta ett långt rör och där kommer vatten åka igenom. Så kommer man belysa vattnet med röntgenstrålning från heliolampan och så kommer elektroner åka upp i det här röret och kommer mäta den kinetiska energi i analysatorn. Det jag har studerat är hur molekyler skulle kunna ligga antingen så eller om de bara åker runt lite slumpmässigt. Det är klart de åker runt slumpmässigt, men de är mer eller mindre med en viss position kan man säga. Och man kan använda samma metoder för att mäta strukturer hos fasta material till exempel på ytor. Men det är klart att de vill ha lite gratis arbetskraft. men det är skitkul. En projektkurs, det är en kurs där man får göra ett litet forskningsprojekt kan man säga. Och det är någonting eget, man gör det själv ofta. Och sen så får man testa sina gränser och man kanske får orientera sig i vad man vill göra i framtiden. Forskarluncher, det är en trevlig tillställning där man får gratis mat och där man får prata med forskare. Så att vid varje tillfälle så är det alltså olika forskargrupper här från Ångström som presenterar sitt ämne. Och sen får man diskutera det tillsammans med forskarna, studenter och forskare. Och det är bra på flera anledningar. Man får dels liksom se vad som sker här i huset. Och dessutom så får man knyta kontakter med potentiella arbetsgivare. Det som är så schysst med Uppsala är att staden är varken för stor eller för liten. Så man känner att man nu har pluggat för mycket, nu är det dags att göra någonting annat. Så kan man bara 10 minuter därifrån ta en springtur. Man ska absolut vara intresserad och vara beredd att jobba mycket om man kommer hit. För de lägger det på en ganska hög nivå. Det är definitivt en ambitiös studiemiljö. Men vi studerar tillsammans och alla vill. Och det är ingen sån här jag ska vara bättre än du, utan vi blir bra tillsammans. Och då utvecklas man också.